Europa 2020 är en långsiktig politisk strategi där man har kommit överens, alla i 27-klubben, om hur målsättningarna, hur den smarta, den hållbara tillväxten och tillväxten för alla ska se ut. Och man har i det här lagt upp olika prioriterade områden. Och jag tänkte gå igenom dem ganska snabbt. Så, men bara så att ni har en bild på näthinnan vad det är för områden det handlar om. De är 7 till antalet och det kallas för 7 flaggskeppsinitiativ. Man har delat in den här i 3 områden kan man säga. Det första är smart tillväxt, det andra är hållbar tillväxt och det tredje då är tillväxt för alla. Lite grovt kan man också säga ekonomisk, ekologisk och social tillväxt. Och i det här då så finns det 7 stycken så kallade flaggskeppsinitiativ. Man kan tycka vad man till om begreppen, men vi har fått dem för att liksom, de kommer med oss och vårt medlemskap. Så det första, de första 3 flaggskeppen, flaggskeppsinitiativen, ligger då under smart tillväxt. Och det första är unga i världen. Det andra området är innovationsunionen. Och det tredje området kallas för digital agenda. Unga i världen, innovationsunionen och digital agenda. De här kan ha lite olika begrepp och lite olika namn, men prioriteringen är densamma. Det som ligger under hållbar tillväxt, där ligger det 2 flaggskepp. Och det här första handlar om koldioxidsnålt i Europa. Eller snarare jag tror det lätta begreppet är ett resurssnålt Europa. Här ligger också det som ligger, som handlar om industriutvecklingen, globaliseringsfrågorna. Och det har man lagt under en rubrik som man kallar för industripolitik i globaliserad tid. Så alltså 2 stycken flaggskepp under hållbar tillväxt. Ett resurssnålt i Europa och en industripolitik i en globaliserad tid. Det är de 2 som är identifierade här under. Och den tredje sista då, de sociala aspekterna. Här ligger det första området som handlar om kompetensutveckling och jobbskapande. Och här ligger också som ett flaggskeppsområde nummer 2, det som har med fattigdomsbekämpningen att göra. Jobbskapande och kompetensutveckling och fattigdom. Och fattigdomsbekämpningen. De här 7 områdena är då egentligen horisontella politikområden som genomsyrar hela EU-budgeten, alla de 7 åren. Och här finns det naturligtvis mål satta i olika nivåer. Och jag ska berätta lite mer om hur det fungerar alldeles strax.